här Las Vegas och nu ska vi pröva in and out och fucking oil. Jag vill pröva det här så länge. Jag har pickle, salladsburgare, jag har en vaniljmilkshake, fries, ännu mera fries. Och kolla, kan ni köra? Garcia 99. 993. Jag blir lite trist idag. Det är så bra. Det är tosalt. That's nice. Jag skulle ge det en. Det var riktigt jävla nice. Fucking god, for real. Vaniljmilkshaken. Var det nice? Men det kommer ingenting. Oh my god. Jag har smakat som Max typ. 98, please. 7 av 10 hade kunnat lukta mer smak. Så kolla på det här. Juicy. Okej, så nice. Oj vad gott var. Det här var så jävla gott. Här i Sverige skulle vara så jävla fet alltså. Här på riten alltså. Wow. Thank you guys for watching. I hope you see you again. Bye.